Herre! Herre! Titta! Det är något som är fel. Vad är det, herre? De dör ju! Det kan inte vara sant! Det är säkrast att det inte är ditt fel! Den kanske bara behöver en ny kropp, herre! Ja, din! Få ut Ailon och härifrån! Skynda dig! Men Taran, jag... Snälla, jag... Gå då! Gå med Fludor! Det kanske finns en chans för Gurgi. Jag förbannar dig!